Åh, oh, han var ingen bra. Åh, oh, Nassan är död, han är död av någon annan. Det är någon som är close med rifle dessutom. Åh, oh, jäklar. Åh, oh, han dödade honom. Har en extra rifle till dig ifall du behöver. Ja, tack. Jag är precis hjälpte dig. Släpp ut den där. Jag går in och köttar med huset där framme. Ja, men jag är inte den som är sen på att hänga på. Åh, oh, så precis. Åh, oh, det är två bättre. Kom igen då, titta fram. Sorry, jag stilar. Åh, oh, du tog jag där inne. Ja, det är ingen fara. Ja, så jag handlade ett HP. Jag försökte bara få fram honom hela tiden. Åh, oh, oh, jag trodde det var en John Wick. Jag kissade på mig. Det var en John Wick som var i det senaste. Jag bara, han lever. Han återuppstod. Ja, men du skulle sett ett otur med mina timing. För jag säger pre-fight, jag tror att han tittade ut och bara blev skjuten direkt. Så fort jag slutar skjuta, alltså han hade inte kunnat räkna. Då tittade han fram och bara, hello. Det är så jäkla drygt. Okej, så var det tre personer dött här som jag vet om. Kanske fyra. Det är i alla fall några tillspåns här alltså. Skulle behöva en shotgun. Ja, jag har bara min alltså. Jag har en, eller, ja, här finns shotgun. Det är folk i Broken. Där, okej. Okay. Jag ska bara ta kista här, att det är skitmycket kista. Jag går ner i sneak istället. Ja. Nice. Åh, du, vilken kista, eller vadå? Vad hittade du? Lila rocket och storskött. Nej. Jo, det är fantastiskt alltså. Jag kommer till det. Ja. Det finns en kista på taket där förresten också, tror jag. Inne i huset. Bara gå ner. Åh, vad han taggade mig. Han är hård. Jag springer med den. Han är där. Ja, jag går på taket och tar honom. Han är nära. Precis utanför. Kommer. Uff, jag gjorde sjukt okay. På honom först. Snyggt. Bäst i världen, Emma. Det här var fint, det var fint. Det var bara Raven, eller? Ja, han var själv. Okay. Så lite bandage hade varit bra. Ja, oh, du, jag hörde kistan så jag går och... Ja, just alltså, det, jag var inte, till. Du tog den, eller? Nej. Eller, jag hör inte, han kanske sprängde bort den, för att ärlig. Eller? Nej, här. What? Jag har helt dum i huvudet, eller vart? Nej, jag hör den också, alltså. Eller den är garaget. Det är det den är. Eller? Nej, inte det. Va? Vart är den? What? Du hör den? Ja, visst hör jag den. Men för jag... Nej, här är den, tror jag. Här är den. Vad hittade du? I badrummet här nere, alltså. Ah, okej. Okay. Shit, vad... Slurp. Slurp finns, men inget. Inga bandage. Nej, vad sjukt. Alltså, jag öppnade inte den dörren. Och när jag såg att det var knas, jag skulle springa till det. Så bara, vi borde ta öppna dörren på vägen. Men sen säger jag bara, men jag måste kubba upp liksom. Nej, vad sjukt. En till, två till där. Längst ner. Japp. Yep. 46 på honom, han är vit. Kolla på det här. Kom igen, rakt in. Oj, fick han! Gjorde du? Det var snyggt! Åh, nej! Nice, man. Ja, det är årtjögg. Åh. Den kommer ju som ett brev på posten. Ja, lite för sent, men man är nog glad den gången. Ja. Jäklar. Det var nice, stackars deras hus. Det var ingen chans. Det hela huset borta, liksom. Ja, det var det verkligen. Det är ju mäktigt med Thanos. Man bara pajar hela huset. Ja, jag vet. När man hoppar, jag stod liksom. Jag stod ner hela Trump Tower i... Det vet du det. I Tilton, alltså. Ja, det var jag kollade den videon, alltså. Jag var helt borta, det var så jäkla känsla. Vad sjukt. Jag har en liten campfire som... Nej, det är för sig, jag är inte jobbat. Jag behöver inte stressa. Jag har också en camp... Nej, det hade jag inte. Det var du som tog den. Ja, just det. Vi fick den från Charlie Drug gängen till. Yeah. Och du, det är en kille i huset. Ja, du. Det är en kille i huset. Så jävla synd om honom. Vad har spolen sitter inne? Vad gör de? What? Det såg så jäkla sjukt ut. Du aktiv med fälla, det här känns lite suspekt alltså. Åh jäklar. Nej, de hade inga grejer. Men vilket gäng.
det var liksom så här, vad är det som händer? Här sitter de och gömmer sig. Ja, ja. Och så såg jag synd för dem, bara så hörde Rocket och de bara, ah nej, varför? Ja. Oh, varför shit. Har den Rocket och varför sitter vi i samma hus som honom? Jag la Rockets där bak, två stycken i alla fall. Du, oh, nice, tar. Det var någon snubbe i Dusty Depot där, såg han i Vita huset. I mitten eller? Ja, oh, precis. Ja, oh, jag såg den. Ska vi gå, ja, oh, jag ska en kissa där. Mm, jag såg det. Det finns typ tre kistor i hela området och de har inte tagit alla. Okej. Okay. Alltså, det är faktiskt rätt många kistor här. Ja, men det är okej nog för att fightas i början liksom. Free nej. Games funkar. Alltså, det är ändå 5-6 stycken tror jag. Ja, det är i och för sig så tokigt. Ja, just det, alltså, just att man kan döda folk rätt snabbt. Då kan man bara gå till alla kistor i lugn och ro. Han var också lugn. Jag ser inte. Jaha. Hade han någon... Åh, oh, han hade dryck, alltså. Ja. Yeah. Fan att det fanns någon minisköldar först, men... Jaja. Det får bli bra. Det ligger minis, ligger minis. Åh! Oh! Räntar den innan den. Vad sjukt att han var laghjälp här. Ja, verkligen. Helt öppen. Ja, en jävel. Ja, det är bra. Det är bättre än inget. Bättre. Det är sjukt mycket bättre än inget. En kista här så det kanske är en stor till. Ja, oh, nice. Jag har en plats här ifall du behöver carry hjälp alltså. Eller ifall du kan ta en sån här bandage som ligger. Kan ta. Ja, jag kan byta ut pistolen så kan jag ta med bandage också. Faktiskt. Ah, okay. Ja, men då är det en plats här ifall du vet att du ska få droppa. Ja, ja. Okej, du ligger kista också i Dusty, gamla Dusty-huset. Ligger upp och checkar. Alltså här är nog kistor kvar i hela detta området med, tror jag. Ja, men jag vet, alltså, var det ingen som landade eller vadå liksom? Och du ligger en stor tillstor, inte lika borta. Jo. Vad är det som händer? Jag kan stacka dem sen. Ja, gärna. Jag går och checkar kistorna på. Vi har supply drop, men jag såg inte riktigt vart de var så. Minigun. Ska jag ta LMG eller ska jag ta minigun? Jag sa LMG va? Ja, helst ingen. För min del. Helst ingen. Vadå då? Jag tycker inte om att stå helt öppet och pika bara. Hela kartan ser det liksom. Nej, inte det. Large pen, det funkar. Det kan man vara glad för. Ja, en till kista. Alltså vad loot vi hittar. Vi borde ju inte hitta så mycket känner jag. Oh, för själv. Det känns liksom fint. Ja, men faktiskt. Faktiskt. Ja, du supply droppar inte långt borta. Jo. Jag är supergod att ta den. Den ligger southwest, typ mot hitåt, tror jag. Den droppar ner om 4 sekunder. Ja, där är jag uppe på trädet. Ja, den sitter i trädet, ja. Åh, vänta, är det någon snubbe som står? Eller? Ja, det är folk på berget som fight. Ja, det är ju fight på berget, mannen. Alltså, riktig fight på berget. Då drar alltså, vi dit. Fight på berget. Ja. Jag ska bara ta supply droppen snabbt då. Ja, ja, det tycker jag definitivt. Men vi tar oss upp innan och ser så annars är vi döda alltså. Får lite träd på köpet. Åh, vad seken droppar. Oh. Guldig rocket, så ifall du vill ta den. Annars ska jag byta bort min lila. Det är nästan bättre att du tar den, annars får någon annan få den. Kan du ta den med då? Yes. Snyggt. Alltså det är riktig fight. Åh oh, jäklar, alltså men på riktigt. Alltså det är liksom världskrig. Man började utan oss vara uppskydda. Vänta på mig, vänta på mig. Ja, det låter askul alltså. De har ju fan jäklar vad det som, alltså det är sjukt. Alltså de har ju fightat sen jag var borta i Dusty-huset. Ja men typ. Är det någon som har dött? Eller droppat saker? Här kommer vi, reda för nu lägger alltså, de har fått att de överlevt den här fighten. Och sen så kommer vi hit och bara... Från ingenstans. Jäkla oförskämt av oss. Jag tycker synd om dem riktigt. Jag är lite rädd att det ska gömma sig någon i det där trädraket eller vad det är. Eller? Ja, han dog ju inte helt. Han blev bara knockad. Ha. Ja men precis. Han blev bara knockad. Ja. Jag ska ta oss där. Alltså det är så mycket loot som ligger så att vi inte... Ja, jag vet. Av. Vi får ju inte med oss allt. Grenade launcher, minis. Åh, oh, där har han. Uppe på berget. Vart är han där då? Alltså det är en jobbig fight att ta mot honom. Oj, så jag kan inte bomba dig där. Åh, du
fick han. I luften! I luften! Det var det coolaste sättet, alltså. Hur? Alltså, jag vet inte, det bara burst, jag burstade bettan av honom, alltså på riktigt. Det var bara taskigt. Du, nu kommer för sig den här jacken. Jag ska bara ta med ditt natta linne. Nej, du, jag vet inte, jag tror inte det är inne. Jag behöver kyl sen. Men det är ingen stress just nu. Jag har 7 minisköldar, alltså. Och sen, jag har ingen stor, det ligger... Det ligger en stor där nere, det ligger en stor där nere, mannen. Det ligger en stor där nere för hinner. Jag hann inte få med mig, så jag har för mycket loot. Jag fick lootpanik. Lootpanik? Ja, men på riktigt, alltså. Det, liksom, det gjorde ont i hjärtat att lämna sig bakom skit. Klarar du, ta stormen mycket, eller okej? Okay? Nej, det går bra. Det går bra. Okay, jag får ta lite bandage sen, då. Ja, jag har en camper, vi kan missa dig. Åh, jäkla impulsproffs, alltså. Vi springer snabbare än stormen också nu, så att det är lugnt. Ja, nice. Shit, var 11 pers kvar och så här mycket... Eller så här stor cirkel. Va? Är det bara 11 kvar? Vad har alla tagit vägen? Jag vet inte. Vi landade med Salty, dödade typ 3-4. Gick till Dusty, dödade dem på berget och sen hit. Alltså, sen, va? Det är lite så när challenges kommer. Nu landar liksom ja, alla i Tomato Town. De landar i Greasy. Det är faktiskt sant. Alltså Tomato Town igår när jag landade där, det var sjukt att jag var med om. Alltså det var på riktigt, alltså 45 personer. jag hade tur och fick en shotgun, så att efter det så var det bara liksom, det var såhär gun game. Döda någon som hade vapen, tog deras vapen. Döda någon som hade vapen, fick en bättre vapen. Alltså, men det är ju så, det är typ 25 dagar i Tomato och 25 dagar i Greasy. Och sen så är det ja. Några i Tilted liksom. En på berget. Där. Taggad. Han har 1 HP på riktigt, stackarns dag är förstörd. Alltså, det var fan vad synd det var. Du träffade honom, sen fick jag en 24-24. Alltså, det är inte okej. Jäkla... Det är så sorgligt att jag fick synd av honom. Och så kommer två sen. Alltså, vi är så taskiga, vad har han förtjänat? Nej, jag ska dö honom. Han förtjänar bättre. Alltså, vilket liv. Skavsorg, han var inte beredd på det. Det bara hände så... Oh, han har polare. Prova norskap. Okej. Okay. Under oss. Jag ser han. Rocket honom. Vad är det som händer? Döda honom. Nice. Nice, bro. För mycket loot för oss. Ja, vi har alldeles för mycket att välja på. Åh, oh, skit. Alltså, jag hade inte... Behöver du rocket? Alltså, jag är 14, så att hur mycket är du? 31. Ja, ah, nej, men du kan ha den, mannen. Det är okej. Okay. Någon som bara från Dusty, va? Tror jag. Eller? Åh, taggad. Han är under berget, precis vid tunneln, typ. Där, alltså. Men du, jag tror... Han är knockad. Snyggt. Jag tyckte jag hade skott från Dusty där vi sprang ifrån, men kanske helt omöjligt. En uppe på berget med botta 120, typ, uppe vid stenarna. Ja, där. Åh, han är taggad. Nej, vänta, knockade jag? Jag knockade honom. Hans polare kommer där bakom och ser. Ja. Och vad dåligt skott. Ja, han har sniper. Jag försöker se om jag kan knocka han som ligger där borta, alltså. Och han hoppar rätt in i den. Gör han. Kommer den nå fram, det är det jag tänker då. Ska jag rocket rida dig? Åh, vänta. Han, öst på. Alltså, han ligger där. Oj, nice. Oj. Splodade honom? Nej, jag fick han med ett skott. Ah, snyggt var han. Men han nere vid tunneln, han är fortfarande. Jag eller vet inte. Jo, de har byggt där nere i sig. En uppe på berget till. Vart då? Bakom, du ser huset där. Ja, där. Jag tror det är samma som... Då är de där nere, ja. Alltså, jag kan inte träffa någonting. Ja, jag fick han. Hans polare är taggad också, ingen sköld. Nice. Du behöver röra på sig faktiskt. Jag tar och springer mot dem. Jag är efter. Nice, mannen. Åh, oh, där dog jag. Träffade jag honom med min rocket, alltså? Ja, det måste du ha gjort. Jag sköt den för kvartsen. Jag såg inte, alltså. Borde jag ta en kaffepaus mellan, liksom. Sen bara, där fick jag gilla, okej. Okay. Man tycker att de borde ha hunnit bygga med den rocket. Ja, liksom. Eller hur? Jag har åtminstone hört den komma från andra sidan stan, alltså. Han är där och studsar omkring. Jag ser det. Där dog han. Bra jobbat. Han shoutoutar sin Twitch i sitt namn.
Vi kommer tacka er bara fett mycket. Alla kommer gå in och kolla. Åh, oh, kolla, där är snubben som dog och rocket. Den här ska vi gå in och checka. Alltså. Här ligger Scar till dig med. Oh, nice. Jäklar, hur många teamfrås som dog? Det är 3-4. Alltså. Ja. Nu är det så jäkla loot-problem igen. Nu är det för mycket grejer. Jag får inte ens upp. Jag har 83 rockets. 83 rockets, ska du droppa lite? Ja, absolut. Shit, oh, jag lanserade framme. Tack bara. Jag är nere med av allt alltså. Ja, jag med, jag med. Folk här nere. Ja, jag ser. Vill vi... Det kommer ju vara helt rocket game detta. Jopp. Jopp. Åh, han var ingen bra. Åh, han är död av någon annan. Det är någon som är close med rifle dessutom. Åh, jäklar. Åh, han är död av honom. Är de till där eller? Nej. Jag vet inte. Jag tyckte det såg ut som att han sköt på någon, men... Ja, men eller hur? Nu har vi lootproblem igen. Oj, oj, oj. I trädet? Upp i trädet. Vad är det som har... Va? Vad? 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 Alltså vilken jävla... Där kom han ifrån alltså. Han satt i trädet! Han måste ha launchpaddat in där och sen inte fattade hur man kom ner liksom. Det var det han gjorde, det var därför han launchpad där ju. Allo. Jag fattade inte att det var någon träd. Jag bara var fel, jag hörde skotten. Så långt. Och han var sista. Ja, idag, det är tre personer på slutet.